De viktigaste slutsatserna som jag tycker vi har dragit är att vi kan hitta väldigt mycket tid i, inte i processerna, utan i våra arbetssätt i samhällsbyggnadsprocessen idag. Processen är relativt bra som den är, men just det här att inte tappa data på vägen, inte dubbelarbeta och så vidare. Där tror jag vi kan hitta väldigt, väldigt mycket. De viktigaste effekterna vi kan få är att vi sparar tid både i detaljplanskedet och i bygglovsskedet genom att vi får in korrekta handlingar tidigt. Vi kan testa olika förslag i en tidig process. Vi kan se hur påverkas olika saker av buller och så vidare redan från början utan att vi behöver bygga huset och se konsekvenserna i efterhand. För att genomföra det vi tänker oss att vi ska göra så krävs det framförallt en politisk vilja att gå vidare och kravsätta, kravspesa gentemot leverantörer, mot kommuner och så vidare. Och det krävs mycket resurser, både ekonomiska och personal, för att göra det. Och sen så i slutändan så krävs det stöd till mindre aktörer som alltså, små kommuner, små konsultfirmor och vad det kan vara för att de ska kunna klara av att ta det paradigmhoppet som vi faktiskt föreslår.